Hej allihopa och välkommen till en ny video. Dagens video är i samarbete med NAKD. Så vi kör helt enkelt en NAKD-haul. Och såklart så har jag en rabattkod till er. Så Karlsson20 ger er 20% rabatt på allt förutom rea i en vecka framåt. Och innan videon börjar så vill jag verkligen ursäkta för så dålig uppdatering på YouTube, men alltså jag har verkligen en anledning för det, för att nu har jag haft fullsmäckat schema i skolan och haft en massa ämnen som jag ska skriva studenten i, så jag har liksom sammanfattat gjort inlämningsuppgifter efter inlämningsuppgifter, alltså det har varit helt kaos. Alltså jag har inte gjort något annat än skola för tillfället, alltså jag hinner inte ens se på YouTube själv, alltså jag hinner inte ens se på en film, alltså ingenting, alltså jag har literally ingen fritid. Alltså jag sammanfattar ju också och sådär eftersom att jag ska ha det lättare till studenten sen. Så att jag sammanfattar nu under skolan så att jag inte på sommarlov måste sitta och göra det. Så jag sen bara kan läsa igenom mina sammanfattningar. Så på så sätt så väljer jag ju själv att spendera så här mycket tid på skolan. Men ja, det kommer gynna mig sen i längden. Så yes, men därför kommer det nu i maj månad kommer det antagligen vara väldigt dålig uppdatering, för nu börjar provveckan och då är det fullsmäckat. Så yes, men jag tror ni förstår, det är liksom slutraka nu för det här året. Men sen har vi sommarlov, men ja, jag kommer börja jobba då. Men det borde nog gå bra ändå, för då kommer jag ju ha fritid på kvällen. Nu har jag ju som skola 8-4 och sen har jag skola ända till typ 12-1 tiden sitter jag. Så yes. Okej, vad ska vi köra på? Okej, så till först tänker jag att vi kan köra på ett par byxor. Alltså de här är jag så extremt taggade på. Alltså jag typ använder inte jeans så mycket. Eller har inte gjort det på senaste, utan jag använder typ bara massa kostymbyxor och sånt där. Men alltså det här är nice. Alltså ni ser ju för första färgen. Alltså så sjukt snygg. Alltså jag hoppas den här bara passar bra. Men så det är ett par blåa jeans med slits i ändan. Så yes, men jag har då minsta storleken i allt. Jag är 160 cm lång ungefär. Och den här har jag då i storlek 32 som är minsta. Så yes, men nu sätter vi på dem. Okej, så här ser då byxorna ut. Det är då lite för långa för mig, så det blir att typ klippa av det. Men ja, alltså om jag ska ha klackar så skulle det faktiskt passa perfekt. Alltså det passar verkligen perfekt. Alltså det var nästan sådär att man inte fick på det. På grund av att de var så extremt tajta här i midjan. Det är som inte så mycket stretchy tror jag. Eller jag vet inte. Men det gör ju att den sitter väldigt bra. Så jag är nog nöjd med passformen. Nu är det lite svårt att se när den här är så tjock. Men jag ska typ styla det typ lite så här. Alltså de här färgerna typ. Känns som att det liksom lite kär sig av någon anledning, jag vet inte. Men jag har något annat jag kan tänka mig att passa riktigt bra till det här. Okej, yes, men till den här så tänker jag att vi testar den här då. Så då har vi helt enkelt en bralette. Ja, jag vet inte om ni ser det så jättebra nu här. Men den här är väldigt genomskinlig dock, så jag vet inte. Jag hade tänkt att man skulle kunna ha den här under. Men vi får se hur det blir genomskinligt lite. Men jag tänker att det här är så snyggt under liksom en blazer. Så let's try it on. Okej, nu det här blev inte så jättelyckat för min del. Alltså mina bröst är typ för stora. Eller jag vet inte. Alltså det här passar mer för såna som har typ mindre bröst tror jag. För att det liksom spänner åt så det får som ut på sidorna istället. Så ja, och det fanns ju inte några så här specifika storlekar. Sådär. Men det spelar ingen roll då på. Eller gör det det? Så jag har så smalt här runt. Så en liksom 36 skulle ju vara ändå för stor i så fall runt omkring. Men ni förstår grejen. Alltså det här är ju sjukt snyggt ändå. Men let's move on. Alltså om det är någon som använder kostymbyxor och kostym eller blazers, Nikki, det är jag. Alltså jag använder det så ofta. Så klart man måste beställa hem ett i beige också. Nej men alltså oj oj oj. Det här liksom, det här blev typ släppt den dagen jag beställde hem. Men alltså det tog slut så snabbt. Så att byxorna har jag fel storlek. Så vi får hoppas att de passar fastän de redan är som oversized i storleken annars.
Okej, okay, så här ser då blazern ut. Ja, den ser väl helt basic ut. Det känns ändå ganska stor. För att det var storlek 32, liksom den här är storlek 34 och den är oversized i sig. Men det här är också, oh my god, kommer byxorna ens funka? Ja, okej, okay, men yes, ni får se det bättre på sen. Alltså jag bara måste ha de här byxorna fastän det liksom är för stor storlek. Men yes, så här ser de då ut. Oh my god, nej. Om jag liksom skulle ha upp de här byxorna här. Det skulle liksom vara en perfekt längd då. Oj, sjutton vad lång det här är. Har någon på riktigt upp sin midja här på mig? Oh my god, what the... Ja, let's try this on. Nej, men... First of all, these pants. Alltså, de är så extremt stora. Alltså, nej. Som ni ser här. Men alltså jag tänker ju att en 32, hur mycket mindre skulle det ha kunnat vara? Men det skulle nog ha behövts. Oh my god. För det är när de kommer som så långt ner nu. Det är väl ganska inne att ha extremt pösigt och stort. Men klippa ska jag nu definitivt göra. Men jag måste nog sy in det för att jag känner mig bekväm. Men det här blazern är ju också väldigt stor. Men det är nog ändå... Nice. Alltså, bara jag får det här fixat på något vis så kommer jag lätt använda det. Det är ju i linnematerial också. Och den här så var det ju väldigt snyggt med just min svarta bralette. We're going next level oversized. Alltså, för jag gillar inte oversized. Liksom, look where I have come nu. Alltså, det är som så next level stort. Men yes. Det här var helt enkelt de här. Och just det, ifall ni blir intresserade av någonting så finns allting länkat nere i beskrivningen. Så det är bara att skicka in där. Okej, okay, så sen tycker jag att vi kör vidare på den här. Alltså, det var några jag faktiskt har beställt i fel storlek den här gången. Så I don't know about that. Men det här är då en topp som Angelica Blick har designat. Jag hoppas att den här passar. Jag tror den är i XS. Men det finns, eller det fanns liksom XXS. Men yes, den är bara som så här basic men den går väldigt mycket in. Ni vet, alltså alla har typ sådana här toppar nu. Men jag tycker vi slänger på det. Alltså nej, det går inte så jättebra för mig idag. De här skulle jag behövt vara så här. Och den här, ni ser som... Den är väldigt, väldigt lös. Åh nej. Men ja, jag skulle som behöva in sådär. Men egentligen så är det mycket lättare på en topp att ta in. Eller speciellt när den är svart. Jag tänker att jag ska ju bara kunna typ sy sådär. Jag inte bryr mig egentligen ifall det ser konstigt ut. Men yes, så här ser då toppen ut. Alltså de händerna skulle ju vara sjukt snygga ihop ändå. Alltså, verkligen. Så vi får se nu hur det blir. Alltså, ni ser där. Nu borde fixa sig. Men just nu kör vi nästa. Och jag tänker att vi bara drar igenom alla för stora typ. Men alltså, är det på riktigt så stor skillnad ändå på storlekarna? I had no idea. Det känns ändå som att det borde vara ganska liknande. Okej, okay, men det är ganska bra att det är stor skillnad. Yes, men här har vi då en kjol. Så den är så här nej, inte räffla, men ja. En sån här. Jag vet inte. Jag tyckte att nej men alltså, det här skulle som vara nice med den här toppen, det här och ett par flipflops. Så yes, den här har jag då i storlek 34. Men just, nu ska vi se. Kan jag byta här? Simon bak i spegeln. Nej, okej, bra. Den här har som resår. Det går ju som inte att ändra så mycket där. Men, hallå! Det passar ju skitbra. Det var inte alls för stor. Så ja. Alltså den här är som inte fin. Alltså jag har sån lejdo på såna här korta kjolar. Utan jag behöver som långa kjolar till sommaren. För att alltså det är så jobbigt när man hela tiden måste gå och dra ner hela tiden. Så just det här. Alltså den här var jätteskön och härlig. Och den har som ett undertyg sådär då. Nej men alltså shit nice. Och sen nu samtidigt som jag talar om flipflops där senare eller någon sån där. Så har jag beställt. Här får skor. Sådana här flipflops. Åh gud, jag bara, vad har jag tagit storlek? För jag har liksom bara sådana här Adidas typ flipflops. Så jag tänkte att, nej men, ett par lite kanske finare.
Så de ser då helt enkelt ut så här. De har väldigt bra botten. Alltså jag tror inte det kommer ta sjukt att gå i det. För det är som så hårt. Och det kommer inte gå sönder lätt. Så shit nice. Nu ska jag testa det. Ja. Alltså det är lite frågan om. Jag menar så. Åh nej. De händerna är nog för stora. Alltså de här kommer ju som. De flyger ju av så fort man gör något sånt. Nej. Jag har sån blandning mellan storlek 35 och 36. Så den här outfiten hade jag tänkt att skulle som passa. Alltså det är som svarta toner igenom. Men I don't know. Ser jag lite tantig ut i det? Alltså det ser väldigt tantig ut på något vis. Ja, I don't know. Jag kommer inte alls på vad det här var för någonting. Då har vi helt enkelt en necessär. För jag, alltså, jag har typ inga sådana här grejer jag kan lägga i sminket. Så ja, okej, den var inte så jättestor. Så jag vet inte om man får in allt smink här. Men alltså den är ju sjukt snygg. Så alltså, den här är i alla fall stilren. Mer stilren än någonting från typ kappa jag köpt när jag var typ 10. Så just det, men alltså det här. Det är så bra. Men kanske det är ändå bra att ha en liten. För att det här kan man typ ha i sin handväska. Typ lite smink man bara behöver påfyllning under dagen. Alltså verkligen skitsnygg. Och sen nu till sist så har vi. Oj, hallå. Yes, så då har vi en kjol. En satinkjol. Som är också lite längre. För att alltså, jag klarar inte av korta kjolar. Eller jag vet inte om det är bara för tillfället. Men just den ser helt enkelt ut så här. Och så har den en slits. Men det går också som lite mer. Här ner ut. Så let's try it on. Hoppas den här i alla fall passar. Nå ja. Det här var ju nice. Det här var ju shit bra. Så den är som verkligen på perfekt ställe. Den här slitsen. Det skulle kunna vara lite tajtare för min del i midjan. Men det är verkligen inte något problem. Shit nice, alltså jätteskön också. Alltså jag orkar inte med någon sån här som är obekvämt. Ja, det kan hända att jag kanske kommer klippa den lite. För den känns ganska lång nu när jag ser här. Så den kanske ska gå bara lite över knäna. Typ så där. För det här känns very long. Men jag har ju också jättekorta ben så därför blir den så lång. Men annars väldigt, väldigt nöjd. Alltså som just med den här passar det ju perfekt. Den här toppen. Jag ska testa i skon. Då kanske det passar bättre som till det här. Då ser det kanske inte too momoaktigt. Men yes, så det här var då helt enkelt allt jag hade att visa till er idag. Alltså det blev ju inte lika lyckat som de tidigare gångerna. Men sånt är det. Ibland lyckas det inte. Men det var ju också lite väntat kanske då när man tar fel storlek. Men ja, det är svårt att veta på nätet. Men det var ju väldigt snygga plagg ändå. Bara synd med storlek. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hej då!